FAR står för fysisk aktivitet på recept, och det handlar om hur man kan, framförallt hälso- och sjukvården, kan stödja patienter till att bli mer fysiskt aktiva. Vi började utveckla fysisk aktivitet på recept som metod år 2000. Vi började hitta strukturer, vi tog fram en receptblankett, vi tog fram den här kunskapsbanken FYSS och arbetsmetoden FAR. Så att sen några år tillbaka så används ju FAR i alla landsting och regioner i Sverige. När personen sitter hos sin läkare eller någon annan som jobbar inom sjukvården, för det är ju all legitimerad personal i Stockholms landsting som får förskriva, då kan personen få ett recept på en fysisk aktivitet likväl som ett recept på en vanlig medicin. Vilken typ av aktivitet som ordineras beror helt på vad det är för individ. Vad är det den personen vill göra, kan göra utifrån hälsan och ekonomi tidsmässigt. Det kan till exempel, eftersom väldigt många är överviktiga av de som får FAR, och då är det ju vattengymnastik lämpligt att göra. Stavgångspromenader, styrketräning antingen hemma eller hos en aktör. På Stockholms stad simhallar finns det utbildade FAR-ledare. Det kunden möts av är en kontaktperson som är FAR-utbildad. Jag försöker under samtalet vi har komma fram till vad kunden tycker är roligt, och att tänka små steg och att tänka på längre sikt. Ofta de som får FAR, de rör sig väldigt lite. Då handlar det om att göra små förändringar i vardagen. Så det gäller att komma igång med en beteendeförändring. Sen är ju målet att komma upp, kanske att nå 30 minuter om dagen på minst måttlig intensitet. För det är den rekommendation vi har. Här står jag och jobbar med Stockholms FAR-ledarnätverk. Jag lägger in alla ledare som har gått utbildning och lägger upp dem på hemsidan. Och så här kan det se ut. På farledare.se kan du hitta ett stort utbud av olika aktiviteter. Varje FAR-aktör sätter sin egen prislapp. En del kan ge rabatt, men då är det under förutsättning att personen kan visa upp sitt FAR-recept. Att få folk att röra på sig är ju den bästa medicinen. Det är så många diagnoser där fysisk aktivitet kan vara en hjälp. Fysisk aktivitet kan man använda för att behandla ett drygt 30-tal olika sjukdomar. Varav många av dem är de stora folksjukdomarna. Som till exempel övervikt, depression, ångest, högt blodtryck, diabetes. Det finns väldigt god evidens för många sjukdomstillstånd. De som har fått FAR, de säger att de mår bättre både fysiskt och psykiskt.